Välkommen till Cooly Bears YouTube-kanal, ölkanalen för ölnördar, kanalen som jag recenserar öl. Innan jag börjar så vill jag meddela att min älskade sambo, hon har blivit allvarligt, kronisk, obotligt sjuk. Så att jag kommer göra mindre och färre reviews i framtiden. Jag kommer inte dricka under dagtid. När jag är ledig och så, utan det kommer bli sent på kvällarna möjligtvis när allting är lugnt här hemma och tjejen liksom mår bra, för att det är mycket som behöver göras. Jag kommer säkert upprepa det här någon gång till på min kanal så att ni vet. Men då så, då kör vi. Vi ska testa något från Fermenterarnas, och det är en man med humle huvud och fin kavaj och rosa byxor. Den här heter Bubble Trouble. Och det är en IPA på 6,1%. Jag undrar varför de satte den på just 6,1%. Kan vara så att den smakade bäst då. Den blev klar då. De vill inte pressa den för mycket. Den kanske blev för alkoholaktig då. Men det, då blir den även också, kan det bli en öl med lite mindre kropp. Och kanske mindre smak. Men det behöver inte vara så. Kost 49,90. Finns på Systembolaget. Det här är bäst före. Ska vi se här. Om jag kan hitta det. Där. 01.08.2023. Så att det här var säkert bäst före ett helt år framåt. Ungefär. Jag köpte väl den här i oktober. Något. Så 10 månader ungefär. Vi öppnar. Jag har inte skakat den. Det innehåller Mosaik T90, Citra T99, Mosaik Kryo och Citra Kryo. Så att två olika Mosaik pellets och två olika Citra pellets. De olika starka. T90, den ser väldigt ljus ut. Det kan ju vara en väldigt koncentrerad form av pellets. Så att man får ut väldigt mycket humlesmak. Men den kan bli ibland lite för koncentrerad och det blir något annat. Men jag har inte som sagt skakat denna. Det finns sediment runt kanterna där. Jag vet inte om jag vill ta med det riktigt. Jag är lite rädd att det kanske blir för jobbigt smak. För grön smak, och det vill jag inte. Men ja, jag får, nu har jag snurrat lite. Jag får smaka den här först. Och se hur den smakar. Ni ser, den är väldigt gul, ljus, fin. Fermenterarna gör jättebra öl tycker jag. Den här ser lite för lätt ut. Men det behöver inte vara någonting dåligt. Den kan vara läskande. Ibland vill man ha en nejpa som är väldigt lättsam och läskande. Typ som en session. Fast det här är ju inte riktigt en session. Så att den här kommer in på 6,1%. Mycket bubblor. Ser ut som en läsk verkligen. En läsk. Tar det doftar. Doftar fräscht, ananasig, självklart ananasig. Mango. Lätt sockerkaka, söt. Lite så här päron, pigelin skulle jag vilja säga. Lite lätt citrus. Doftar gott, doftar friskt, doftar fräscht. Skumkronan håller på att försvinna ordentligt där. De kanske borde ha mera havre i den här tycker jag. Men, eller inte. De har väl försökt köra någonting som är mer light. En lightare version, en mer enkel, skön, dryckbar. Ibland vill man inte ha en väldigt fyllig och sådär. Ibland vill man bara ha en humle, nektar, fräsch, crisp typ. En nejpa kan inte vara så crisp. Det är svårt att få till det. Alltså, det går ju inte. En lager kan vara crisp. Eftersom att den... Nejpa är ju ändå en ale. Och ale för mig, det är svårt att få den crisp. Alltså det bara är så. Kalljäst öl, de kan vara crisp. Och de kan vara liksom. Men ändå kan man få till det lite grann. Doftar trevligt, vi dyker in. Skål. Ja. Alltså det är verkligen som den här bilden. Ser ni, det är massor med bubblor. Och den heter Bubble Trouble.
Det är mycket bubblor här. Verkligen. Det är mycket, mycket bubblor. Är det bra eller är det dåligt? Både och skulle jag vilja säga. Det beror på vad man gillar för typ av öl. Vill du ha en öl? Eller vill du ha en läsk? Är du sugen lite mer på läsk? Du vill ha lite mer så här Fanta Exotisk eller Fanta eller något lite Trocadero, Fanta blandat med någonting, så kan det här vara rätt gott. Den är väldigt läskande, det är den. Inte så jättemycket ölig tycker jag. Den har en sötma, den är trevlig. Beskan är ganska låg, men det är ju nejpa. Men den känns ändå som att den hazy nejpa. Frågan är om jag vågar hälla i det här. Så det är smaksak. Häller jag i det där så blir det mera hazy smak. Och lite mer fruktig smak. Men det blir lite mer hazy smak. Och hazy smak kan vara ibland lite weedig, stickig, grön, lite parfymig smak. Jag vet inte om jag vill ha det i den här. Den smakar lite lätt godis, lite lätt candy, sur, eller inte sur, men syrlig gula karameller. Sen superläskande. Jag vet inte. Alltså, den är god. Det är den, absolut. Men är det här en öl för mig? Alltså, 50 spänn för den här ölen, det tycker jag är lite dyrt. De har använt dyra humlen, T90. T99, jag tror att det är så här. Alltså, den ger mycket smak, men jag vet inte om det är rätt väg att gå. Jag är en person som älskar humlen som den är, original. Den smakar fresh. Men då har jag märkt också att de humlena, när man använder en nejpa, där ölen smakar fresh, alltså typ som fresh hops. Du har plockat humlen, ni skördar den, ni skördar den plockad, det är samma sak. Och så använder ni den på en gång. Men det känns då som att drycken inte hålls lika länge. Men när de gör så här, att de typ så här tar ut som kryopellet, som tar verkligen ut partiklarna från humlen, så att du verkligen får den här smaken. Den blir mer koncentrerad, men samtidigt också för mig, den hållbarheten blir extremt mycket längre. Vi häller in resten. Det här är ju en review-kanal, så att vi häller i resten och ser om den blir godare. Just nu är jag inte på en Kurreberg Approved, det är jag tyvärr inte. För att den här kategorin, Napa-kategorin, 6,5% uppåt och lite neråt, det är en tung kategori. Så att jag kan inte liksom. Även om den här är god så är den. Nu ser ni att den blir super mycket mer hazy. Även om den är god, den känns lite för tunn. Den är. Det behövs en mer beska tycker jag. Men det är ju nejpa så den behöver ju inte det heller. Men den känns på allmänt lite för tunn för mig. Lite för mycket bubblor. Men om jag kanske gör så här, bubblorna försvinner. Så kanske den blir bättre, jag vet inte. Men nu har jag hällt i resten, den ser gul och fin ut. Vi testar. Jo, men den är god. Alltså, ja, men den är god. Den växer liksom på mig. Den är fräsch, den är bra, den är fräsch, den är god att dricka. Men jag kommer inte ge den Kullerbär Proof. Men jag kommer ge den 3,75. Det är en fräsch dryck. Den är fräsch, helt klart. Den är fräsch. Men det känns som att det är många bryggerier där ute som kan typ brygga det här. Tycker jag. Mosaik och Citra, det är två jättevanliga humle. Och den här känns väldigt vanlig. Den känns lite tunn, jättemycket bubblor. Den känns liksom inte klar för mig. Jag skulle vilja ha mer kropp. Det skulle jag vilja ha. Men den är god. Den är som en candy, men fräsch. Relativt hazy också. Hazen funkar bra. Den är inte för. Alltså ibland för mycket hazy kan förstöra en öl. Och det är inte den här. Men tycker den växer lite på mig. Det är typ som att den blir bättre ju mer jag dricker den. Jag vet inte.
Jag tycker om ananassmaken i den här. Den är riktigt fin. Den är rund och len. Väldigt len och fin. Det är nästan en Kullerbyn approved. Men jag kan inte ge den. 3,75 utav 5. Väl godkänt plus. Det var allt för mig. Tack för att du tittade. Ta hand om er hemma och håll er friska. Skål.